Let's go. Let's go. Puede llevarme un chile trabajado. Puedo elegir desmantelar la ropa. Fuck! This is my point of the swear for you, dude. Hörru! En... Det är lite skrämd där borta bara. Loser! Fan. De är svåra där borta, okej? Akta dig! Det var man ska bygga fönster. Det vinner sig. Fan, de har stenkoll på mig nu. Fan! I saw. Men det var de själva. Miss, miss. Vi sitter med det där hel här någonstans. Nu är det någon som har köpt. What are you doing? Jag som håller du på med. Ingen får prata i videon förutom jag. Goodbye! Hej. Loser! Säger jag som är lika dålig. Så är det nog. Det är nästan två handlar.
Bare pushe litt ned, kanskje. Är det med den där nu? Du passar på någon dit du. Du kan gå där. Du kan ta den där. Att du är jägen här för dig. Nu vet han att jag är här. Ja, nej. Nej! Hela fredag kan man gå hit. Thank you.
att jag tänkte nästan att jag skulle bli sniper och vara vacker jävla då. Nytt försök. Jag pushar. Så blir det AFK eller? Wait, this is me, man. Three, dang it. Hur lär man känna life, gott folk? Mindre bra. Han har allt av fråga. Hej. Så. Vad ser man nu på? Chilla. Sluta. Nu. Nej. Sluta mobba mig, tack. Jag börjar campa igen, tror jag. Det är nog bäst.